God morgon! Nu är det dags för en ny vlogg och tyvärr så har vi varit i vloggmånaden, inte riktigt en månad eftersom att saker kom emellan och jag kände att jag måste prioritera skolan och hålla på sådär, för att jag redigerar, höll på flera timmar, bara höll på att redigera och det höll inte slutändan. Alltså jag kände bara nej, men jag fick ju 2 eller 3 veckor att vlogga, vilket är bättre än ingenting känner jag. Nej, och gud vad pigg jag kände mig idag. Och nej, kör inte på mig! Okej, nej, vad händer nu? Vart är min mobil? Okej, där ligger den. Jag bara hörde musiken försvann och sen bara nej, vart är min mobil? Och den ramlade ur fickan. Det blir inte snöblöt nu bara. Fan, usch, jag hatar det. Ja, i alla fall. Nej, den har ju sprickor till den här. Oh, eller jag hade den innan, men jag menar att den får inte bli blöt och sprickor blir det värre. På väg till skolan nu, vilket är nice. Vi ska bara ha en chill-lektion när vi har lunchrätten, så det behövs. Alltså, jag är hungrig. Vi ska skriva en dikt. Och hur svårt kan det vara att skriva en dikt, känner jag? Nej, inte så svårt. Förhoppningsvis. Men som sagt, nästa vloggvecka fick jag det på uppslut, så jag började ta tag i till skolan och andra grejer. Och så var det typ såhär, alltså jag var lite rädd i gången till lydsyn och såhär i Sverige. Så just nu väntar på att få tillbaka 2,6. Det är alltid nice att få tillbaka 2,6, men ändå såhär, hade ju hellre börjat ge henne, men vad ska man göra om 100 år? Jag vet inte riktigt när de kommer, men de skulle komma max om 10 dagar efter att det ställdes in. Och nu har det gått 6 dagar tror jag. Eller 7. Men i alla fall, välkomna till en ny vlogg. Och hoppas att vi... Åh, gud vad ont i ben jag har. Åh, gud, jag typ... Och hoppas ni vill följa med denna dag till min skola. Där vi måste åka till polisen. Ja, men nu sitter vi och väntar på spårvagnar. Jag vet inte om det syns, men jag läser lite här i facket. För man vill sitta piggare ut, så man har lite guldiga ögon som går under ögonen. Men inte för mycket, för som, ja, jag hoppas inte alltid för mycket i alla fall. För kommer jag ha typ så här guldfläck under ögonen. Men ja, jag hoppas inte det syns. Och då ska man ta i sin dagkräm. Jag vet inte riktigt vad dagkräm är, men jag tog min fuktkräm och bara... Och nu kör vi! Så förhoppningsvis ser man lite piggare ut som man skulle gjort innan, men jag vet inte. Nu väntar jag håller på spårvagnen. Mobilen här, den är inte fuktskadad. Förhoppningsvis, you don't know. Men den låg faktiskt snabbt och helt blöt, så... Det kanske är lite skal, men ja, på väg till skolan och snart lunch. Alltså jag taggar redan nu, alltså jag är så hungrig. Så, nej men då har jag inte ätit och det var morotsbollar dock. Var tomatsås så jävla stark, eller det var bara jag som tyckte det, men... Men vad är det här med 100 år? Alla andra bara, nej men jag är jättesvag, men jag själv typ bara dog av den. Vet inte varför, men jag har jätteont mitt vänstra ben. Det är fett oklart. Livsuppdatering! Nej men jag har haft det hela dagen. Jag har ont i bröstet, typ Felix Linnea får tillbaka sin dator, men hon råkade skriva fel nummer till Mårten. Hon råkade skriva ett A istället för en nya. Och han bara, jag vet inte vad det är för något. Jag bara, okay. Så hennes nya hennes dator hade varit här i typ 2 veckor. Men hon fick aldrig tillbaka, för han kunde inte skicka ett sms, vilket var lite kul. Och hon typ bara kommit här och bara, vad är det? Och Mårten var alltid så här dryg och sarkastisk som vanligt, vilket vi älskar. Och nu ska vi vara en lång jävla håltimme. Eller så förhoppningsvis låter Tina oss gå. But you never know, you never know. Det här är vad som händer. Och vad platt mitt hår var. Vad platt mitt hår var. Vad tack Sara, du är fin. Finns i chatten, hjärta. Jag finns alltid i chatten för er. Sen så därför har inte jag några sådana dibbel som jag måste ta. Nej. Ja, och då måste inte vi plugga på filosofin. Så jävla skönt. Sätta sig i en sko, bara jag är en sten. Ja. Jag tror inte Sylvie kommer godta att vi säger att vi är stenar. Eller kanske inte kommer godta det här. Han kommer där och bara, jag tror faktiskt du har känslor. Jag bara, nej. Nej. Jag har inga känslor. Jag är sten för fan. Exakt. Och sten är väl inte jag bro. Jag heter till och med Stenberg efter någon. Exakt. Gympa Stenberg, vad fan håller du på? Ja men det här... Vad var det efter som sa efter förra provet? Han bara, ja men det gick inte så du fick ju godkänt, men det gick inte så jättebra. Men jag tror på det, Gympa Stenberg. Jag sa det var lite gulligt. Nej, men nu ska vi falla hem. Det var fett nice. Vi letade upp vår engelska lärare. Och hon bara, ja, ni får jobba hemma om ni vill. Så att, haft en lektion, haft lite lunch. Och nu ska vi hem och njuta av livet. Jag vill baka. Ja.
Det låter som att man är Montessami ibland när jag pratar. Jag vill baka med mina tassels. Tassels. Med Cameron. Med Sara då. Nej, så det var fett nice så att hon lät oss åka hem. Så att vi ska åka. Och sen så säger jag att det börjar bli varmare. Och det börjar bli ljusare. Alltså tänk att det fortfarande är ljust ute. Typ för typ 2-3 månader sedan var det typ kolsvart nu. Så det är nice. Så, jag gör inte så mycket. Alltså, jag har inte kommit hem, det är ganska nice. Bara chilla, ta det lugnt. Och idag känner jag mig riktigt så här glad och lycklig. Och bara, Så jag sitter här vid datorn, tar lite lugnt. Ska kolla lite YouTube, blogga. Bara köra igång och bara njuta. Sen ska vi som sagt till polisen och ta pass. Vilket blir... vi märker lära sig hur man ser ut. Fast jag minns mitt förra pass. Vad har jag gjort i... Jag gick i 7:an eller 8:an kanske. Det är ju några år sedan. Så att man har ju utvecklats både utseendemässigt och allt möjligt. Så att förhoppningsvis så ser man bättre ut än på förra passet. Men you never know. Jag känner så här, jag orkar inte fixa mig för mycket inför fotot. För samma pass kommer man ändå vara full på. Men man kan ju köra lite återfuktning så man ser fresh ut. För som säger, alltså gud, jo... Jag brukar alltid säga så här, man kan aldrig återfukta för mycket. Men jag har upptäckt, jo det kan man. Det var så här, i fredags när jag skulle jobba 19-06 så hände det värstaste typ i mitt liv. Jag skulle återfukta så här och upptäckte bara, vad mycket jag tog. Men det gör ingenting. Jo, det gjorde någonting. Jag började se här hur sminket så här började rinna ner. Alltså det syns inte så jättevärt, men typ här... Var det typ fläcket, typ smink fanns, smink fanns inte. Det var typ, alltså det var jättehemskt och highlighter lagt här. Den var helt borta, alltså den hade runnit ner och var borta helt igång. Så jo, Fannis, man kan återfukta för mycket, tyvärr. Men det är ju bättre att återfukta för mycket än inget alls. Då är vi här vid polisen och vi ska ta nya pass, vilket blir nice. Dock så ser man ut som man gör typ på pass och ID-kort, så man ser ju aldrig bra ut. Men vad gör det här med 100 år? Liksom, det är ingenting man ska vara stolt över. Det är nästan aldrig någon som ser... Det är nästan aldrig någon som ser bra ut på sina pass eller ID-kort. Så att, ja, vi ska ta nya pass och vi kan åka utomlands. Så att, woho! Så då var jag hos polisen, men det blev inget filmat eftersom att det är till mobilförbud hos polisen. Då tänkte jag, men då filmar inte jag någonting heller. Men det är så kul, alltså man tar sitt pass eller sitt ID-kort. Alltså man ser ju ut som typ en liten halvkriminell. Man kommer där och bara stirrar in i kameran och bara Nej, så man stirrar in och det, man ser ut som en liten hatta på tatta och man, ja. Men som man säger, alltså, man ser aldrig bra ut på sitt lägg. Nej, på sitt lägg. Jo, lägg. ID-kort eller pass. Men vad gör det här med 100 år? Nu har det tagit i alla fall in till 5 år eftersom vi ska på en resa. Men jag kan inte säga vad det riktigt var just nu eftersom att det är en surprise-resa för en person. Så att, ja, vilket blir nice. Och så måste jag ha en au pair i USA, så måste jag också ha ett giltigt pass. Så att nu har man ett som giltigt 5 år, tror jag. Och nu ska vi hem och laga mat. Eller mamma ska laga mat och jag ska vänta på att maten blir klar. Så att, oj, mamma tog en annan väg. Mamma bara lämnar mig. Hon bara dissar mig. Hon vill inte vara med mig. Hon gillar inte mig. Mamma bara lämnar mig där inte alls. Nej, jag skojar. Mamma lagar ju mat så att jag gillar henne. Så, alltså jag har inte haft tid att kolla på YouTube på ett tag. Så att jag minns inte sist. Jag bara satt ner. Nja, jag äter lite godis. För jag tänker vad fet. Eftersom jag precis börjat bli mitt nyttiga liv. Och då får man fuska lite i början, tänker jag. Alltså jag har blivit mycket, mycket nyttigare. Alltså, så mycket grönsaker jag ätit i februari. Det är mer grönsaker som jag åt i hela 2017. Så att jag tycker det är good work of me. Men som jag sa, jag har inte varit inne på YouTube jättelänge, som ni ser. Ja, det här är saker jag ska kolla på. Alltså, jag har sett saker alltså, ibland, så lite såhär då. Men jag har inte haft tid att kolla på allting. Och vissa lägger upp saker varje dag. Man bara, jag har inte tid, chilla. Så nu ska jag bara sitta ner. Ja. Och jag skulle spara till det där att hämta. Ja. Jag vet faktiskt inte om jag sparade pappret.
Ja, jag är som jag är. Alltså, jag har ju suttit och taggat och pratat och verkligen pratat om vad det ska hända. Men när det väl hände, kom jag ihåg det? Nej, utan det ringer på dörren. Jag bara, lala, det får de ta. Men vem var det som kom? Jo, budet. Så att, mina grejer har kommit till min fucking kvällsdag. Nej, för att jag har ju tema rött. Och då så kände jag att jag måste skaffa lite röda grejer eftersom att... Ja, jag har inte så mycket röda grejer hemma och jag kan inte ha tema rött och sen inte ha någonting rött. Det skulle se lite kul ut tycker jag också, att jag har faktiskt spårat. Alltså jag tyckte så här. Jag fick ändå tillbaka mina lite gamla pengar. Eller jag fick tillbaka dem idag, men alltså jag kände att jag hade råd att ta. Jag hade ju pengar innan med, men nu har jag fått tillbaka dem så att idag kom de och det var sad att få tillbaka pengar från den här affären. För att det är ju någonting jag verkligen taggat till och velat göra. Men det var ändå skönt alltså, att få tillbaka 2,6. Det är ändå pengar man har typ lagt en gång i tiden. Och det är så här bara, oj vad mycket det är då. Men nu blir det så här bara, ja, men nu är de tillbaka. Men gud vad mycket det är. Alltså den här, kostade typ 400 fucking 50 spänn. Hörrni, 450 spänn för en typ en liten tub. Men det var för att jag köpt såna här. Jag har tallrikar. Vad är det här för något? Oj, vad är det här? Och det är mina martiniglas som jag ska efterrätta i. Jag köpte en marschaller för att det var billigt. De kostade typ 2,19 tror jag. Och vad är det här? Jag köpte ballonger. Och eftersom att jag tog köpt i helgen, det är för att jag ska ha såna här. Det står 19, eller? Jo, 19. Och sen så kommer de kanske bli typ så här stora. Och de skulle bli 45 cm. Vita servetter tog jag för att jag ska känna. Jag tänkte nästan ta röda servetter. Jag tänkte, det blir för lite för mycket. En hänggrej jag ska ha vid dörren. Vad är det här? Och rosenblad jag skaffat. Och sen röda partymuggar, så att jag är redo. Det är allting, bara. Och här är ju, ligger mina bestick och mina partyparasoller med, för jag tyckte det var lite lite, så att det ligger lite mera i detta paket. Men alltså, gud vad nice. Nu kör vi upp, nu är det party snart, för alltså nu är det ju 12 januari, nej det är 12 februari, jag fyller år 21, så att det är ganska snart nice, men alltså, nu fyller år snart, men nu måste vi börja packa hålen in det här, så vi hörs alldeles snart igen, alltså jag taggar ju. Gud, alltså grannens frus, alltså också blir min grannes, typ, min bekant släkt eller någonting, har typ ett så här eget kontribogeri som kom, och de får alltid fika dem. Och vi får alltid fika på grund av det här, så att du kom, och de kommer alltid med stora tårtor, stora bakverk, stora allt. Och bara kommer där och bara... Jag säger väl ja, så att nu sitter jag till morotskaka, det var jättegott. Men det var verkligen så här, jag bara, ska du verkligen äta detta? Bara, så jag ska alldeles strax köra lite rumpövningar, för att jag börjar köra mina rumpövningar igen varje kväll, vilket är nice. Så bara känner du bara bränner till i rumpen. Ja, men det var i alla fall jättegott. Så mina små gulliplättar, nu känner jag så här att det är dags att säga farväl. Inte för alltid, men för den här stunden. Så puss och kram, tack för att ni följer med idag, så hörs och syns vi